applåderna, ge dem lite jubel. Och magiskt, och jag måste ju som linslust, jag måste ju stå här och bara känna så att det håller. Håller det för mig så håller det för alla. Yes, är ni laddade? Ja! Ja! Har ni liksom värmt upp så att ni kan göra lite dansmoves? Ja! Bra! Och om man gör det alldeles förfärligt mycket som jag skulle prova med ett par högklackade skor här som jag hade med mig, så sprack ena sulan och då behövde jag kanske gå ut lite snabbt och försiktigt. Det blev ju som en nödutgång för mig. Så då finns nödutgångarna där och där, alltså där ni kom in. Sen finns de vid sidorna av scenen. Och för våra artister så finns det också en bakom scen. Tänk nu på att ta det lugnt ut om det skulle bli dags för det. Mobiler är ju jätteroligt att ha, men sätt dem på ljudlöst. Ta jättemycket bilder, jubla, sätt igång ficklampan och dra så här om man tycker något är riktigt jäkla underbart, för det är det. Dansa, klappa, jubla. Varmt välkomna till kvinnoshowen Burlesk. Ge dem en stor applåd! It's a cold and crazy world that's raging outside, but baby, me and all my girls are bringing on a fire. Show a little leg, gotta shimmy or chance. It's a light, it's a stunt, it's a need, it's burlesque. Yeah.
Christmas, what would be my story?
I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before, and oh no. And I just gotta tell you right now that I believe, I really do believe that something got a hold on me, yeah. Oh, my sweet love, oh, something got a hold on me right now. Oh,
bam. Alltså man bara... Mina gamla liksom stelopererade knän börjar ju dansa och hoppa. Hörde ni? Nu är det så jag ser det på många utav er att ni är fikasugna och ni är lite toalettnödiga och så. Man märker det klart och tydligt på klappandet. Det börjar avta intensitet och i styrka och ljud börjar dra ner. Så därför tänker jag så att nu tar vi en 20 minuters paus. Så att ni kan ladda lite energi, dansa lite ut i atriet och peppa igång. Men ge dem igen en stor applåd och mycket ljud! Så att ni kan ladda lite energi. Jo, kom igen och klappa och jubla för att
I can't.
because you look so fine that I really wanna make mine. I said you look so fine that I really wanna make mine. Six, come on and get your kicks. We don't need money when you look like that. Are you gonna come back here? I won't see you around.
Yeah.
city lights. There is a world if you know about where rules don't apply. And you can't keep a good girl down. Premiär. Alltså snälla, hur duktiga var du inte? Jag tänker att vi ska börja lite med att tacka faktiskt. Våra fantastiska tjejer. Hallå! Vi vill även tacka våra sponsorer som har hjälpt oss göra detta projektet möjligt. Tingsrydgymnasterna, Skolin AB, Vida Visslanda, Ica Maxi Växjö och Nelson Garden. Och även ett stort tack till våra mentorer Sofia och Lisa som har hjälpt oss extremt mycket under den här veckan. Och självklart har vi inte kunnat göra det utan våra roddare. Så tack till dem här. Ja, alltså det här är så sjukt att stå här. Och det är, alltså som sagt, vi har gjort det här i snart ett år. Och
Ni är så jävla bra! Och alldeles vad fin ens jag det här är för kvinnor, obviously. En applåd för kvinnor. Tack! Komplex och att det ska vara okej att se ut så här och stå här utan att bli sexualiserad och att kunna känna sig bekväm i sin kropp. Hedda gråter oavsett hur man ser ut och vem man är. Det är det som är syster. Vi kvinnor oavsett ålder. Männen, vi ser det, men inte just nu. Vi kvinnor är så underbara allihopa, oavsett hur gamla vi är och hur små vi är. Och det är därför vi har fått in med hjälp av er över 25 000 kronor till kvinnofonden. Konserten med en sista låt, Woman's World. She goes to the same job every day. She's overworked and underpaid. Just 'cause the way her body's made ain't that insane. If you've never been told you gotta be what you gotta wear, you gotta speak. Try living, try.
Wow, vilken show! Är det nu så jag ser ut i publikhavet att det är några som kanske har blommor eller något? Upp på scen och lämna dem! Nu! Ja, och vi klättrar! Vi har en hjälp! Vad duktiga ni är! Upp på scen och lämna dem! Ge nu artisterna applåder igen! Och vänner att komma fram och ge feedback och jubel och glädje. Tusen tack för ikväll. Ge dem igen en stor applåd. Yes! Thank you.